Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa Rem Beauty som är Ariana Grandes egna märke. Och de har släppt massor av smink till ögonskuggor, lipgloss, läppstift, highlighter, eyeliner, mascara, flytande skuggor. You name it, de har det. Och idag ska vi testa rubbet. Jag har haft lite problem med min beställning så jag har faktiskt fått låna min kompispaket. Och lite av det som jag fick själv och så, det har varit lite rörigt, det spelar ingen roll. Jag vill verkligen påminna om att när ni beställer från Rem Beauty så är det tull som tillgår. Jag köpte saker för nästan 5000 kronor och fick betala lite mer än 1000 kronor i tull. Så det är väldigt viktigt att ni håller koll på det. Nu tycker jag att vi hoppar in i den här videon. Jag har köpt lite allt möjligt då och jag tänker att vi kanske ska börja med flytande skuggorna idag. Det här är, jag har köpt lite allt möjligt, med det menar jag att jag har köpt alla kategorier som de har. De har både matt skuggor, flytande skuggor alltså, som de här två här uppe. Det här är två färger i färgen TTYL och As If. Och de ser jättefina ut. Sedan har jag också köpt två stycken skimriga. Det här är Milky Way och Comet. Och Milky Way är då den här mörkare av dem. Så himla fina. Och jag tänkte att jag ska helt enkelt börja med att använda de här. Jag har ju ögonskuggor också, ska jag säga. Och jag kommer försöka testa allting idag så vi får en bra bild. Men nu börjar vi med en liten flytande ögonskugga. Jag har redan primat mina ögonlock med Smashbox 24 Hour Eye Primer. Jag ville ha en genomskinlig primer för att verkligen se hur mycket de här täcker de här flytande skuggorna. Och det är en jättetrevlig genomskinlig ögonskuggsbas. Oj vad fin. Jag börjar med att applicera den här i ytterkanten. Oj vad fin. Gud vad pigmenterad. Helt vansinnigt pigmenterad. Gud, vi tar lite till. Det finns två saker som jag värdesätter i flytande skuggor. Ett, att de sitter bra såklart. Som alla skuggor, alla ögonskuggor ska göra. Men att de också bländar fint. Det gör inte alla skuggor. Alltså flytande skuggor. Men det här ser riktigt bra ut. Jag ska visa hur jag brukar blända de här ganska bra. Eller hur jag vilken typ av metod jag brukar använda. Jag klappar på lite grann så att övergången är ganska mjuk. Sedan tar jag en Sigma E25. Ni vet som är min typ av favorit. Sen brukar jag bara röra fram och tillbaka. Sen brukar jag också klappa uppåt. Och här är det viktigt att jag har en helt ren pensel som inte har massa ny produkt på sig. Annars kommer jag bara applicera skuggan högre och högre upp. Jag kan säga att den har torkat ner ganska fort, inte super. För att hjälpa till lite grann så tar jag lite grann till på penseln. Och då menar jag super lite. Och sen bländar jag till. Jag ska använda vanliga skuggor uppe på den här. Torka verkligen ner. Den här är jättefin. Men den verkar sitta som berget. Så det beror på helt hur den applicerar när man har skuggor med den. Men den här skuggan är, kolla skimret. Jättefin. Alltså verkligen. Den har torkat ner typ helt på min hand också, jag vet inte om ni ser. Då tog jag ändå det i en stor klutt liksom. Ja, vi ska se hur ögonskuggor bländar uppe på det. Jag släpper bara av så att den här torkar lite, själva penseln. Så att det inte är massa extra. Sen tror jag att jag direkt kommer gå in i, jag har några olika ögonskuggspaletter. Det här heter ju då alltså Eyeshadow Palette. Heter de bara. Det här är Midnight Snack. Som jag nog tänker att jag ska använda idag, tror jag. Sedan har jag också Principessa. Den tror jag har. Sedan har jag Baby Doll. Jag tar samma pensel som jag precis använde, men den är torr nu liksom. Det kommer inget mer blått om jag sveper på fingret. Sedan tar jag den här, jag tror att jag börjar med den här så att det inte blir för mörkt. Det är som en ljusbrun, men den är nästan lite grå. Den är faktiskt nästan lite lila i färgen. Taupe lila, jag vet inte riktigt. Och nu är då det viktigaste med den här skimriga skuggan som jag har lagt nu då. Det är att allt det här bländar ihop. De här matta verkar jättefina i alla fall. Jag har faktiskt inte sett några recensioner typ på Rem Beauty. Jag har sett någon liten TikTok och så. Men inte liksom fulla recensioner. Det brukar jag alltid hålla mig borta ifrån när jag testar nya saker. Jag vet inte, fan hörni. Alltså den här matta är jättefin. Det bländar som en dröm. Men den här skimriga sitter verkligen där den ska. Det är väl i och för sig bra. Men viktigt att komma ihåg när man använder den. Men jag ska strax visa er hur jag löser det. Jag bländar in den här i
crease-delen. Där jag vill ha den här ljusare matta. Jag går lite närmare för att jag vill verkligen att ni ska se hur den ser ut. Som ni ser är den ganska hård kant. Jag tror att jag ganska enkelt hade kunnat lösa det om jag hade velat med matta skuggor uppe på den här. Men den här ljusa är liksom lite för ljus för att kunna blända kanten. Så jag kommer gå tillbaka till första penseln som jag använde och ta ut lite ny sån här. Och nu är det viktigt, jag behöver bara jättelite. Nu är det viktigt att det inte blir ett för tjockt lager. För nu kommer jag, nu först och främst så drar jag av lite av det som ligger kvar i penseln. För att det viktigaste är att jag inte har för mycket nu, för då kommer jag bara dra upp den här skuggan. Sen börjar jag försiktigt och dra in lite ny. Jag tror jag behöver en, jag tar den här. En liten spegel lite närmare. Försiktigt nu är nyckeln. Framförallt så vill jag ha upp glittret i den här. Det här är ju en glitterskimmerformula. Och får man bara upp glittret så kommer det att ändra hela bländen. Jag tror att ni redan ser skillnad på det ögat och det ögat. Att det är mycket mer bländat på bara några sekunder liksom. Det beror ju såklart på helt vad du vill göra för typ av look med en sån här skugga. Men spontant så tycker jag att i såna här skimriga flytande skuggor så är en skugga som till exempel den här lite lättare att jobba med. Perfekt om man bara vill ha, om jag tar ut lite så här på min hand, ni ser att den är jättefin och vibrant. Om jag vill ha en bländad sån här skugga, då tar man lite på fingret och bara klapp, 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 klapp. Och helt plötsligt så har du en jättefin bländ på hela locket. Men en sån här mörk skugga som jag har nu, jävlar vad den här var fin för övrigt. Tjup, tjup. När jag har en sån här mörk skugga som jag har nu, då är det väldigt lätt att det är svårt att blända den. Alltså det är inte lätt. Och det är bra att veta innan man börjar. Nu kommer jag att ta den här, med samma pensel jag använde förut. Den här matta, tänkte jag säga, den här blåa skimriga. Och så kommer jag lägga den mitt på locket, ut i den här. Gud vad den föll ner. Och jag var ändå försiktig. Inte för att jag behöver vara det, jag har inte gjort min bas än, men... Åh gud, den här var hemsk. Jättechunky, stora bitar av den. Jag trodde att de här skulle matcha bättre. Men det gör de faktiskt inte. Det här är mycket mer cobalt blue. Den andra hade lite gröna pigment i sig. Jag gillade faktiskt den färgen på den första bättre. Jag tar en ren platt pensel ifrån Flair. Och ska jag ta den här, ja, jag kör väl på den här paletten idag. Jag tar den här silvriga här längst in nu. Den här ser lite bättre ut i konsistensen. Oj vad fin. Okej, den var jättefin. Det jag kan säga på rak arm är att de är väldigt fina, väldigt skimriga. Jag har testat otroligt mycket ögonskugga. Jag kan säga att den här ögonskuggan kommer att falla ner under dagen. Jag känner det på konsistensen, hur man jobbar med den och så. Den här kommer liksom att ramla ner i ansiktet så att det ser ut som att man har glitterkorn hela dagen. Och det är inte jättebra när man har skuggor som blått, för det kommer göra att jag ser trött ut senare. Men, alltså de är fina. 100% fina. Men jag tror inte att det här är värt pengarna, ärligt talat. De är inte jättebilliga, de är inte heller jättedyra. Jag tar bara en fluffig pensel och bländar ut det här lite nu. De är inte jättebilliga, de är inte heller jättedyra. Men, alltså den här ser bra fläckig ut i ytterkanterna, alltså. Okej, spontant känner jag att det här är mer jobb än vad det är värt. Det här kommer att bli jättebra när det är färdigt, jag tror faktiskt det. Men, de skimriga är bara fina. Framhäver mina eksem otroligt mycket. Alltså mina eksem är alltid, på ögonlocken är alltid framhävda. Men extremt mycket här. Jag kan säga att den här flytande skuggan ni ser här på min hand är ju helt fantastisk. Jag kan tänka mig att de här är helt fantastiska, typ som en eyeliner eller så. Men, för att de sitter alltså. Den här är så himla. Men jag vet inte om ni ser, jag hoppas att ni kanske gör det. Det är typ som, den klumpar sig ganska mycket. Jag vet inte. Däremot så kan jag säga det. Ja, fast den. Ja. Jag vet inte fan. Den här är ju så jävla fin. Den här ljusa som jag använde. Den hette Comet. Jävligt fin. Men ärligt talat. Jag tror att ni liksom kommer tycka. Jag vet inte hur jag ska förklara mig. Men jag tycker liksom att det är mer jobb än vad det är
värt. Och det har ramlat ner otroligt mycket. Och jag kan säga det formulamässigt. Jag är väldigt säker på att den här skulle falla ner under dagen. Jag gör verkligen det. Jag tror att det här skulle vara en sån skugga som man efter lunch så bara ligger det liksom glitterkorn under ögonen. Och det vill inte jag ha. Jag vill ha glittret där jag placerar det. Nu ska vi hoppa vidare till mascara, eyeliner, massa mer. Nästa steg som vi går vidare på är eyelinern. Och det här är deras At The Borderline Eyeliner Maker Midnight Black. Och jag är ju något av ett proffs på eyeliner, om jag får säga det själv. Det jag kan säga direkt är att jag gillar i regel fälttipp. För er som inte vet vad fälttipp är, så är det alltså när det är som en liten svampdinga hårstrån i den här. Problemet med det är att de ofta blir antingen wonky, alltså att de blir lite tjup tjup ute på toppen, eller att toppen torkar ut så du ändå inte kan göra en fup fup. Med det sagt, alla gör inte det, och de flesta gör det när det ändå är dags att byta ut eyelinern. Men, nej jag vet inte, jag gillar inte det, jag gillar de här med små hårstrån. Men det är personlig preferens. Men nu tänker jag i alla fall att jag ska lägga en liten eyeliner med den här och se hur det första intrycket är. Men kom ihåg det när det kommer till eyeliners, att de som jag verkligen älskar, de har nästan säger jag, alltid hårstrån på. Okej, den är svart. Ska se här, jag gör liksom ett streck och sen fyller jag ner till. Så att det är liksom svart hela vägen till roten av mina fransar. Den är svart, den är verkligen svart. Alla eyeliners som ska vara svarta är inte det. Den går fint över skimmer. Inga klagomål så far, låt oss göra vingen. Också fin. Jag sen fyller jag i den då när jag har gjort liksom, vad ska man säga, vingen. Vad ska man säga, när jag har gjort formen så fyller jag i den. Fint, svart. Fint, svart, heltäckande. Låt oss se om den orkar även en vinge till. Och på det här ögat brukar jag gilla att börja med vingen. Jag vet inte varför, jag tror att det bara är vanan. Där gillar jag att börja med strecket och där gillar jag att börja med vingen. So I'll do that. Applicera fint, den är jättesvart. Den orkade båda ögonen direkt. Oj, jag missat lite här tror jag. I mitt. Man glömmer den här lilla, vad ska man säga, triangeln längst ut i ögat liksom. Som är precis vid fransvinen. Men den är jättefin, den applicerar jättefint, jättesvart. Den här är helt klart bäst hittills. Med det sagt så vet jag nog att jag inte kommit igång den igen efter, jag vet inte, 10-15 användningar liksom. Men den applicerade fint, jag har inga klagomål överhuvudtaget. Och innan jag går vidare till fransar så har jag också en vit eyeliner. Det här är alltså en, nu ska vi se här, At The Borderline Kohl Eyeliner Pencil. Och den tog jag i vitt. Och i anledning till att jag tog den till vitt, det var för att jag har inte så många vita eyeliners. Så den kommer jag lägga i mitt öga, och det kan jag inte göra när jag pratar. Okej, den här är inte vit. Okej, den här är så dåligt pigmenterad. Jag hoppas att ni ser hur dåligt pigmenterad den är. Jag gör så här för att ni ska se ordentligt. Kolla, den blir inte ens nästan vit. Ja, ja. Okej, oj, det var lilla pennvässan på baksidan utav pennan. Jag satte locket där, det var skitdumt. Så om man ska vässa den här så kan man göra det med lilla pennan bak. Men den är inte vit, så att jag kommer inte använda den igen, det kan jag säga direkt. Jag tror att ni kanske ser hur dåligt pigmenterad den är. Jag hoppas i alla fall det. Ska jag ha en vit penna i ögon, vad heter det, i vattenlinjen, så vill jag att den ska vara vit. Inte vit-ish, om ni förstår vad jag menar. Ah, fan! Jag ville se om att det här skulle vara bra. Jag gillar ändå Ariana Grande väldigt mycket, men det här blir ju liksom besvikelse på besvikelse. Så ja. Vi har mascaran dock, som jag vet har fått bra betyg. Jag har sett några TikToks om just den här, som jag inte liksom har kunnat hålla mig ifrån. Och sen så saknades det i mitt paket. Men sen fick jag en utav en vän. Spelar ingen roll. Det här är i alla fall Rem Beauty's Floration Mascara. Och det här är deras lengthening mascara. Jag gillar faktiskt förpackningen på den här jättemycket. Jag tycker att den är unik och fin. Och känns liksom inte plastig eller billig. Det här känns som en av de sakerna som de har lagt ner väldigt mycket tid på. Väldigt mycket pengar på själva komponenten. Och den har en typ av pensel som, eller borste, som jag tycker är jättemycket
jättemycket om. Den är silikonig, den är tät, jag gillar den supermycket. Så jag tar lite produkt här nu då. Det här gillar jag dock inte. Jag gillar att ställa tuben och den är rund i botten. Så jag måste lägga den ner, men det är okej. Jag ska vässa mina, vad heter det? Jag ska böja mina fransar först. Låt oss testa den idag och se om den gör någonting. Oj då. Längthening. Ja. Jag vet inte om det är jag som har en dålig dag idag. Eller om det här sminket helt enkelt inte är så bra. Men alltså den här är inte längthening alls. Mina små stubbiga fransar har aldrig sett kortare ut. Men gud, kommer det ingen produkt eller? Jag testar att dunka in den en gång till. Jag ser ju att det är en liten sån här plutt längst ut på mascaran. Så någon typ av produkt är det ju. Det händer ingenting. Separerar väldigt fint. Men alltså jag tror inte ni ser hur lite svart. Alltså de är så korta. Hur är det här en lengthening mascara? Den är väldigt, väldigt separerande. Det kan jag säga på en gång. Men det händer ingenting. Och jag tror, jag hoppas i alla fall det, för jag har pratat om det ganska mycket, att ni har sett att mina fransar har blivit mycket, mycket längre sista typ halvåret eller så. För att jag har varit jätteduktig på att använda fransar i rum. Nu har jag varit lite slarvig runt jul och nyår och semester och så. Men de är fortfarande superfina och långa. Men det här, det händer ingenting. Alltså jag skojar inte när jag säger att det händer absolut inte jävla dritt. Åh herregud. Jag håller på att testa mascara just nu. För jag är jury i DC Beauty Awards i år. På mascaror. Och det här är de fem. De ligger här framme för att jag testar dem vanligtvis. Varje gång jag sminkar mig och de ligger här framme. Det här är de fem som är nominerade. MAC, Lumene, Benefit, Maybelline och Lancôme. Och jag kan säga det. Jag har tittat på mina fransar noga närmaste veckorna. Och this is poop. I'll never use that again. Eller alltså, jo, jag skulle använda den igen. För att jag ska ändå ha fransar, eller lösögonfransar på mig. Så att jag bryr mig inte, för de är svarta. Om den sitter som den ska, så sitter den som den ska. Men alltså, det här är... Ja. Ja. Jag kan inte säga så mycket. 'Cause it's crap. Alltså, crap. Verkligen. Vi går vidare till fransarna. Jag har Rem Beauty's Dream Lashes i Glow and Show. Och jag älskar fransar. Ni vet det vid det här laget. Jag använder alltid fransar nästan. Även om jag försöker ta hand om mina egna fransar. Och inte typ så här försöker slita på dem supermycket. Så älskar jag fransar. Har alltid gjort. Jag tycker att det är superfint, superfint. Och jag tog en style som jag trodde att jag skulle tycka om. Med andra ord som är vingade ut i kanten. Ni vet att det är min grej. De här är... På hemsidan så har de extremt lika mina favoriter ifrån Depend, ni vet, Nova Foaming Lashes stylen. De har jag ju använt hundratals pack för det här laget, älskar. Men de här ser så jävla billiga ut. De här var inte billiga, jag tror 16 eller 18 dollar. Och det är dubbla priset mot Depends. Och de här ser så mycket billigare ut. Alltså de, jag tror inte, jag hoppas att ni ser. Jag vet inte riktigt hur jag ska kunna förklara det. De ser plastiga ut. Jag hoppas att de applicerar fint och inte ser lika plastiga ut på ögonen. But this is... Ja. Jag ska sätta på dem. Ska vi se. Jag börjar med att mäta dem efter ögat. Oj, de hade lite lim på sig så det här gick ju bra. Åh gud, men ser så jävla... Gud, jag behöver typ inget lim för att limmet från kartongen var tillräckligt för att fästa dem. Kolla. Längden är faktiskt ganska bra. Och det båda... Jag har ganska stora ögonlock. Men jag har inte så långa ögon. Så om man har längre ögon så kanske man blir irriterad för att de inte är långa nog. Men jag applicerar dem på så ska vi se hur det känns. Så jag använder mitt gröna Duo Franslim som alltid. Till lilla Arianas fördel så var de väldigt, väldigt enkla att sätta på. Alltså verkligen super, super fina och enkla. Men de ser väldigt, väldigt plastiga ut. Och med det sagt, kolla här vad mycket det har fallit ner ut. Alltså jag har knappt rört ögonskuggan. Och ändå blir min, jag vet inte om ni ser det, men min wipe blir helt skimrig. Jag säger ju det, att den här typen av formula kommer att ramla ner under dagen. Bara du rör dig liksom.
Jag menar visst, nu har jag varit och lagt eyeliner och så, men det är sällan jag behöver wipa ansiktet ytterligare en gång liksom. Fransen är jättefin, jag måste säga det. Den är jättefin, jag gillar formen. Den var väldigt enkel att applicera. Den ser bättre ut på ögat än vad den gjorde i förpackningen. I alla fall till den här looken. Jag hoppas att ni ser ordentligt. Bra. Nej men de är jättefina. Men jag vet inte om de är något finare liksom än en del fransar som jag brukar betala kanske en 100-lapp för. Typ från Depend och så. Det är liksom ingenting superspeciellt. Men de är inte fula. Och de var jätteenkla att sätta på. Så då måste jag säga att de får ett bra betyg. Det jag har kvar nu är läppprodukter och highlighter. Så jag sätter på lite foundation, lite bronzer bara. Concealer och så. Och sen gör vi klart sminkningen. Woo! Nu har jag foundation och bronzer och lite rouge på mig. Jag tycker vi först kör highlighterna. Och jag har två stycken. Jag har Miss Mercury och Miss Venus. Den ena är en mer, vad ska man säga, gulaktig champagne. Det är alltså Venus. Och den andra är typ mer av en rosé, peachig, I don't know. Jag tror att jag ska testa idag den här som heter Miss Venus. Den tror jag kommer passa mitt ansikte och smink bäst. Det här är en highlighter pensel från Beauty Act som heter Precision Highlighter som jag tyckte om jättemycket. Låt oss se nu då hur den här highlighten är. Jag har mycket höga förväntningar. Åh fy fan. Okej, nu menar inte jag... Åh nej. Jag är så besviken på den här lanseringen ändå. Alltså för det första så är den här så gul. Alltså den färgen i sig kanske passar någon annan mycket bättre. Så färgen, det är bara personlig preferens. Men alltså gud, den här är inte ens highlighting. Kolla, jag ser bara... No! Jag ser bara... No. Oh, ja. Jag ser bara gul ut. Jag ser bara tjock ut. Det ser ut som att någon... Det är inte ens highlighter, förstår ni vad jag menar? Jag är inte ens, det här är inte ens skimrigt liksom. Ja ni. Nej tack. Highlighterna skippar vi också. Vet ni vad? Jag tror att vi med ganska stor säkerhet kan säga att ni kan hålla er till andra sminkverken. Det kan vi säga tycker jag. Men vi går vidare lite. Jag har ju lite läppprodukter också. Och jag vet inte riktigt. För det första så har jag det här plumpande läppglanset som är genomskinligt. För det första, den här förpackningen är så billig och produkten i sig var inte billig. Och jag ska börja med att lägga på den här medan jag pratar om de andra läppprodukterna. Och så ska vi se om den plumpar. Ska jag ta på halva kanske? Ni ser ju vart jag har lagt läppglans. Det är på halva läpparna. Ungefär. Låt den sitta lite grann medan vi pratar. Jag kan känna den tingle-tangla redan. Så det här är alltså ett helt genomskinligt plumpande läppglans. Sedan har jag två stycken andra läppglans. Det här är också On Your Color Plumping Lip Gloss. Och det är två stycken färgade. Varför de inte kommer i samma förpackning, svårt att veta. Hoho, vad ont den här gör på läpparna. Men de är superfina. Även de här är liksom i samma typ av förpackning. Jag vet inte liksom... Alltså eller vad ska man säga, samma typ av applikator menar jag, inte förpackning. Jag vet inte varför de har valt att inte ha så. Men jag har i alla fall Pink Razor och Away Message. Massage. Nej, Message. Men jag har ju läppglans igång. Sedan har jag en lip marker. Det här, åh jävlar vad den här läppplampen gör ont hörni. Det här är i alla fall Booked and Busy Lip Stain Marker. Och det är alltså, det ser ut precis som en tuschpenna, men den är en läppstain och den här är så fin. Så jag antar att det här, åh jävlar vad den här är ont på läpparna, men den plumpar eller? Jag tycker att jag ser det redan. Det här är i alla fall en läppstain, den här tror jag att vi ska testa för att jag kan testa en underläppstift. Sen har jag två stycken matta läppstift, det här är Bubbly och Drive in Movie och det är Bubbly som är den ljusare av dem. De här ser jättefina. Väldigt, väldigt bulkig förpackning dock. Men de ser jättefina ut. Så definitivt någon av dem ska vi testa. Men vi får se lite vad det blir utav dem. Men så vi ska testa lite. Det jag ska säga att jag måste ta av den här lippplampen. För den gör så jävla ont. Herre jävlar. Men jag ser. Jag tror, hoppas att ni också ser. Att den plumpar ganska rejält. Vi ska se om det slutar göra ont om jag tar bort det här.
Okej, den har definitivt plumpat, men det gör så jävla ont. Jag vill säga att jag har haft ganska aktiva eksem nyligen, så mina läppar är kanske ganska känsliga. Men jag uppskattar inte när plumpande produkter gör ont. Min favorit från till exempel Buxom, som heter, och vad heter den, men den genomskinliga plumpen i alla fall. Den plumpar så inåt helvete, men den gör inga ont. Eller, den känns, men den gör inte ont på något vis. Men, åh gud, det syns verkligen faktiskt. Jag måste säga att den här plumpande läppglansen funkar verkligen. Då vågar jag nog inte testa något av de andra plumpande idag heller. Men vi kör den här Lip Stain Marker. Och jag har den som sagt i Booked and Busy. Så ska vi se hur den ser ut. Och gud, det är som att måla läpparna med en tuschpenna. Den är väldigt, väldigt torr. Och gud, den är väldigt, väldigt torr. Alltså man får trycka för att det ska komma något. Vem har godkänt det här sminket? Har Ariana gjort det liksom? Det här är ju då, kolla nu. Nu är den här liksom typ tom. Den här är fruktansvärd. Fruktansvärd. Och då är jag ganska torr, sure. Men det kommer ju ingenting, kolla. Okej, nu när jag har försökt att få bort den lite så ser det bara ut som att jag är jättekall istället. Det går så jävla bra nu. Det här är i alla fall Move In, eller Drive In Movie, tror jag att jag testar först av läppstiften. För att jag behöver nog någonting lite mörkare för att täcka den här. Här ja. Oj, vilken fin formula. Här var det någon som hade kvalitetstestat. Den här tycker jag jättemycket om. Fullpigmenterad. Färgen är lite ojämn för att, alltså kanterna är lite ojämna för att lipstinen lämnade lite av en stain som sagt. Inte så konstigt. Men superfina. Känns inte uttorkande överhuvudtaget. Superfin färg. Den här gillar jag allt mer. Jag kommer absolut att behålla Bubbly också. Jag är ganska säker på att det är Bubbly som är i min giveaway också. Som finns på min Instagram. Så om ni inte har tävlat så spring och tävla. Men ja. Det här ser ut som skit, verkligen. Låt oss sammanfatta dagens video. Ja, alltså vad ska jag säga? Jag hade ganska höga förhoppningar om hela Rem Beauty-grejen. Ariana Grande känns liksom inte som en person som skulle släppa någonting i sitt namn som hon liksom inte tycker om. Men jag har så svårt att se att någon skulle tycka om det här. Alltså, jag ser väl helt ok ut. Jag är liksom inte, det är inte tvärfult, det är inte tvärfint liksom. Men alltså ingenting sticker ut och bara wow. Eyelinen tycker jag är bra. Men resten är så jävla mediokert. Och de här grejerna är inte billiga. Så ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tror att ni har hört mina åsikter as we go i den här videon. Men jag är inte så imponerad om jag ska vara ärlig. Jag är ganska besviken om jag ska vara ännu mer ärlig. Men säg jättegärna vad ni tycker. Tycker ni att jag gör någonting fel? Ska jag testa någonting mer? Jo nej, mitt säger det här nedan för att bli jätteglad. Men glöm inte bort att tävla. Jag tävlar som sagt ut lite Rem Beauty på min Instagram. Så att ni har chansen att testa lite själva. Tillsammans med väldigt mycket annat härligt. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera så syns vi igen snart.